Le calme, ça va, c'est ça. Et tout qui, Nailly? Svensk serie i Vasaloppet och norsk serie på VM-terminen. Undrar du varför din hund skäller helt utan anledning? Då ska jag berätta en sak. Det gör det. Det finns alltid en orsak och jag hjälper dig att hitta den. Kolla. Säsongstart för hundcoachen Fredrik Sten, 9 mars, TV4+. Ska du få hjälp att läsa boken, Eli? Direkt från lagerhyllan. Slimmad vägg-tv. Välkommen till närmaste lagershop eller kolla Netto Om du ser ett lejon där, håll dig fjärran.